God morgon allesammans, hoppas att ni har sovit gott eller jag vet inte vilken typ av dygnet ni ser där, klart. Jag tänkte att vi ska köra en frukostvecka, alltså att varje dag under den här veckan får ni se eller följa med mig när jag äter frukost. Jag ska försöka ha det lite varierat i alla fall, för ibland är det lätt att jag hamnar i samma banor där det blir samma sak varje morgon. Men för min egen skull också är det kul att variera. Så om ni tycker att det här är ett roligt koncept så tänker jag att ni får gilla videon och kommentera, så kommer jag köra sen samma sak men vad jag äter till lunch under en vecka, och sen om ni gillar det vad jag äter till middag under en vecka, om ni tycker det är kul. Alltså så här, ja men som sagt, så den här veckan får ni följa med mig och äta frulle bulle i alla fall. Det är måndag, det är sol och det ska bli 22 grader i veckan. Nu lever vi. Jag måste bara få tipsa er om det här sortens äpple. Alltså, jag har aldrig ätit det tidigare, men mamma tipsade mig om det häromdagen. Alltså, det är så gott. Det är syrligt, det är sött, det är crispy. Nej, men alltså, brutalt gott. Så jag tänkte att jag ska ha i lite. Jag tänkte att det blir lite kylskåpsrensning. Det är inte så jättemycket kvar i den här. Eller ja, typ hit. Så jag tänker det är bra att äta den. Köpte lite nytt bröd igår, så ja, vi får ihop en liten blandning. Och som sagt, hej. Alla veckor ser helt olika ut och alla månader ser helt olika ut. Så det här är ju bara liksom, bara för att jag äter så här en dag betyder inte att jag äter så en annan dag. Alltså så här, det varierar helt och hållet vad jag är sugen på. Frölle dags att lyssna på måndags vibe. Men det här var min frukost idag då. Och jag ska stänga upp. Ja, jordgubbskvarg, granola, frysta blåbär. Det har jag alltid hemma för att jag tycker det är typ godare än så här färska. Eller sådana här man köper, sådana här stora. De tycker inte jag smakar så mycket. Sen äppelbitar. En macka med philadelphiaost, bladspenat och rödlök. En macka med smör, ost och rödlök. Och sen en kopp kaffe på det. Nu kickar vi igång den här dagen, hörni. Alltså, jag ser ut som... Jag vet inte vad. Jag tog bort mina lösfransar igår. Efter 6 års användande så känner jag att det är dags. Men jag har inga fransar kvar. Jag försöker nu med X-lash. Alla säger att det funkar, så vi hoppas på det. Och sen ska jag gå och göra lashlift och så nästa vecka. Och färga fransarna. Så förhoppningsvis gör det att man ser lite piggare ut. Men just nu ser jag så naken ut. Alltså, fattar ni? Jag har ändå hållit på i 6 år med fransar. Så att det är en ganska stor förändring ändå. En väldigt stor förändring för mig i alla fall. Men, det är tisdag. Klockan är 8 och vi ska göra frukost. Jag vet inte vad det blir idag. Så vi får se. Det blir chokladgröt med alltså chokladproteinpulver och havregryn. Det är en stor favorit hos mig. Om ni hör något i bakgrunden så är det diskmaskin. Men det är i alla fall en stor favorit hos mig. Tycker det är så gott. Sådär då. Chokladgröt med lite grekisk jordgubbsyoghurt, jordgubbar, lite kokos och havremjölk. Sen har vi här med champignonost. Det var faktiskt första gången jag testade den här förra veckan. Och den är faktiskt väldigt god tycker jag. Så det är ett tips. Kavli, champignonost och ost. Sen tänker jag göra lite kaffe på det här också. Men det här får bli en bra start på dagen i alla fall. Och chokladgröten är så god. God morgon. Det är onsdag. Jag ska till Stockholm idag. Men först nu ska pappa hjälpa mig att fixa balkongen. Men nu ska vi göra lite frukost såklart. Så varför har jag typ ingen batteri? Idag blir det grekisk yoghurt med honung, granola och jordgubbar. Sen tänkte jag göra en ostmacka. Det är precis det jag är sugen på idag, denna onsdag. Så där är frullebullen serverad innan pappa kommer här om en halvtimme och ska hjälpa mig med balkongen. Vi har alltså grekisk yoghurt, honung, bär och granola, mackor, smör, ost och gurka. Sen blir det kaffe på det. Jag är väldigt kaffesugen. Och jag längtar tills man kan sätta sig ute på balkongen och käka frukost. Alltså förstår ni mysigt om jag hade kunnat ta det här nu. Bara inte tappa något nu. Och gå ut och sätta mig
Fast nu har jag ju liksom ingen möbler, då blir det sitta på golvet, så det är inte så trevligt. Så ja ja. Det får bli så här nu då. Tänk att något så enkelt som ostmacka med gurka och smör och ost kan vara så gott. God morgon. Hoppas att, oj gud, hoppas att ni har sovit gott. Nu har jag gjort frukost, så jag ska visa vad jag ska äta idag. Det är torsdag. Och solen skiner idag också. Man blir väldigt, väldigt glad. Kanske ska käka ute på balkongen. Det gör vi. Dagens frulle. Äggmackor med kaviar. Och typ en smoothie bowl. Det är en typ av blandning, så det är ingen vanlig smoothie, utan det är som ett pulver typ man blandar till en smoothie. Celsius, för jag ska iväg och träna. Ja, nu är jag riktigt hungrig. Och kolla solen. Så härligt så. Så nu ska jag äta. God morgon, det är fredag, det är sol som det har varit hela veckan, underbart. Det blir ingen vanlig frukost idag, utan jag ska möta Bea på Melrose faktiskt. Så vi ska ta en liten mysfrulle där, för att sitta ute på deras uteservering. Och ja, jag gillar verkligen deras frulle och brunchmeny. Så att, det är planen för idag, så nu ska jag traska iväg, ska vara där om 40 minuter, så det är perfekt för mig att gå nu. Så vi syns på Melrose. Hej Bea! Nu sitter vi här och väntar på frukost, dricker lite kaffe. Solen har inte kommit fram hit riktigt än. Men vi har filtar här och så. Så ja, väldigt trevligt. Så där nu har vi fått in frukosten. Avokadomacka, acai bowl, kaffe. Bea tog pannkakor, croissant som är toastad. Ja. Bon appétit! God morgon. Jag var ute på en löprunda och höll på typ halssvimma på slutet. Alltså det så här blev vitt framför ögonen, typ så här dimmigt. Tungen att bara få i mig något snabbt innan vi gör frukost. Det är lördag, det är sol som jag har sagt hela veckan. Nu gör vi en rejäl helgfrulle. Jag är riktigt hungrig. Vi gör ihop något lite smaskigt. Det var så skönt, jag är ju inte van att vara hemma en fredag kväll själv. Jag måste öva på det mer, för att jag vill alltid ut och göra grejer. Men jag tror det är för att jag jobbar ju hemifrån hela veckorna. Så på helgen är liksom den tiden jag kan liksom ut och träffa folk. För annars jobbar ju folk i veckodagarna. Så det är nog därför jag känner extra mycket på fredagen att jag vill hitta på någonting. Alltså träffa någon, göra något, festa. Men igår var jag bara hemma. Stolt över mig själv. Framsteg. Nu ska jag sluta babbla. Nu gör vi frukost. Tog fram det här ur frysen. Jag älskar sånt här levain, heter det så? Bröd. Alltså jag tycker det blir så gott. Så nu tänkte jag köra lite roasting. Steka lite ägg också. Mm. Så finns det något godare än rost... Men fan, jag kan ju inte bre när jag filmar så. Men finns det något bättre än rostbrödmacka med, vet du, smör och ost? Nu blir det inte ost då, men ja. Eller jo. Lite mozzarella. Vet ni vad? Det var år och dagar sedan jag gjorde egen smoothie. Jag hade en period förut där jag gjorde mycket smoothie. Men nu är jag sugen, för jag hade massa fryst banan, så hade jag i fryst mango och passionsfrukt också. Så nu gör vi en härlig smoothie som är en bra start på dagen. Nu ska vi se hur smoothien blev då. Ooh! Ni likey likey! Och det är inte peppar i, utan det är passionsfrukten. Gud vad fin den blev, som en typ sorbet. Nej men titta vilken frulle det blev. Det blev mozzarella, eller vet du, Philadelphiaost, mozzarella, tomat, vitlökssalt och lite basilika och chili på. En stekt äggmacka med rostat bröd, smör och ägg. Lite meloner från igår. Smoothie då som jag visade. Och en selle. Nej men alltså, vilken jävla pangfrukost. Tog ut det här i solen istället. För att sitta här. Gud vad gott, jag är så hungrig alltså. Fan, jag tänkte att jag skulle visa er när jag hade gjort de här, nu håller det här på smälta, men när jag gjorde daim glassbåtar. Alltså det blev så himla gott. På min mat Instagram kan ni se när jag gör de här. Men jag ville bara visa upp det nu i alla fall. Även om ni inte har något med frukostvideon att göra, så tänkte jag ändå att jag kan tipsa er om det här i alla fall. Alltså jätte, jätte gott.
kände att jag ville visa mig också lite sminkad i den här videon, för att ni har bara fått sett mig varje morgon så här helt nyvaken typ. Så det känns skönt att få visa att jag kan också se lite levande ut. Och kolla hur mina fina fransar blev av att göra lash lift och ha mascara på dem. Alltså de blev ju så fina när man gjorde lash lift. Jag trodde ju inte att jag hade några fransar kvar nu längre, men lite hade jag. Det är lördag. Jag tänker nu att jag ska knäppa mig en liten bira och sätta mig på balkongen. Så får vi se vad dagens planer blir. God morgon, god morgon. Hoppas att ni har sovit gott. Loreen vann igår. Vilken jävla queen hon är alltså. Oh, otroligt. Man var nervös där på slutet. Jag somnade till, jag låg i sängen. Sjukt att jag inte var ute igår. Jag tror det är första gången en helg jag är hemma en fredag och lördag. Alltså jag minns inte senast det hände. Men det var skönt. Det var jätteskönt och jag behövde, det är bra för mig att det är okej att vara hemma. Du behöver inte hitta på någonting. Men det är söndag idag och jag tänkte att jag ska gå till ICA och köpa vaniljkeso. För jag såg ett recept på Mackans kost. Vaniljkeso och frallor som såg jättegoda ut. Så jag tänkte att jag ska göra dem som lite helgfrulle sådär. Och sen ska jag under dagen så blir det nog något träning. Och sen ikväll så kommer mina bästisar hit. Så det blir jättemysigt. Så vi ska beställa lite mat och sitta på balkongen och käka. Men nu mot ICA. Nu är jag hemma igen från ICA. Så jag tänkte att jag ska visa vad jag har köpt. Det var absolut inte mycket. Det var 5 små varor. Men jag tänkte att jag ska visa. Men jag måste byta om. Jag håller på att svettas igen. Jag köpte jordgubbar. Mina får bli dåliga. Och jag vill ha jordgubbar hela tiden nu. Jag köpte ägg till skonsen. Eller till frallorna. Cream cheese. Vaniljkeso. För det ska också vara i frallorna. Och sedan den här. Det är en islatte från Starbucks. Vaniljlatte. Jag vill testa den nu direkt. Jag var så himla sugen på någon kall latte. Så vi testar den nu. Skål. Helt okej. Okay. Absolut. Nu så är frallorna klara, eller inte klara då, men de ska in i ugnen nu. Så vi hoppas att det här blir gott. Jag har ingen aning om hur det här kan bli, men vi hoppas på det bästa i alla fall. Nu gör jag lite stekta äpplen i kanel och kokos och på med lite honung. Och så har jag, vad heter det, rapsolja som jag steker i. Så tänker jag ha på yoghurten typ. Nu är de färdiga. De ser ändå lite fina ut. Fått fin färg och så. Jag försökte gräpa ur lite för att se om de verkligen är klara. Men nu får de väl svalna lite så får vi se om de är ätbara helt enkelt. Okej då hörni, frullen serverad. Alltså, gud vad jag satsade idag. Så här kanske jag inte brukar satsa. Men jag kände bara, nej, kul att göra det. Ska bli intressant att testa de här. Till detta har jag jordgubbsylt, cream cheese, smör, ost, för jag tänkte att jag ska testa båda delarna. Sen har vi yoghurt med honungstekt äpple med kanel och kokos, jordgubbar. Och sen en isvaniljlatte på det. Men alltså, så trevligt. Så det här ska vi ta ut på balkongen nu. Men jag tänkte att vi först ska göra en first impression på de här då. Vi kör med mjukost. Jag har tyvärr ingen liten kniv, jag måste köpa en liten myskniv, eller myskniv, vad säger. Okej, nu testar vi det här då. Jättegott. Supergott. Och var asgott med en cream cheese och en jordgubbsylt tycker jag. Så enkelt att göra också. Och skönt att de inte behöver, vad heter det, jäsa. Det tycker jag alltid är så jävla skönt. Tips, bra där, Mackans kost. Jag glömde ju typ att avsluta den här typen av video igår. Jag tänkte hela dagen att jag ska avsluta. För jag vill inte bara katta efter sista frukosten. Utan jag vill bara säga tack för att ni har kollat på den här videon. Tycker ni om det här konceptet och vill ha en vad jag äter till lunch under en vecka. Eller vad jag äter till middag under en vecka. Så får ni jättegärna gilla och kommentera. Och som sagt, alla veckor ser helt olika ut, hur frukost är och liksom. Så att det är bara för att jag äter så här den här veckan betyder inte att jag äter så nästa. Ni fattar vad jag menar. Så det är viktigt att poängtera att alla veckor ser helt olika ut. Tack snälla för att ni har kollat på den här videon. Nu ska jag iväg och fika. Så ha en underbar dag. Puss och kram!